Hej, hej! Jag brukar inte göra så här, men jag tänkte för en gångs skull att jag skulle delge lite working progress. Sånt händer inte ofta. Men det här är ju den gamla klassiska Ocean Loader 3 av Peter Clark som jag håller på att jobba med. Och det kommer dröja några dagar innan den kommer ut. Så jag tänkte, så här låter det hittills. Ja, där har ni någonting att se fram emot, hörni. Hej då!